solen skiner, det är ovanligt varmt för slutet av augusti. Ja, det är videoblogg. Ja. Vi har precis lärt oss någonting av våran scenchef här. Ja. Och det är alltså det hårdrockens evolution. Så 2011 så heter det Metal Force. Och det ser ut så. Metal Force. Metal Force. Så. Tack snälla. Förstör inte din Metal Force? Jo, det här var ett övergrepp. Kan jag säga. Idiot! Det är slut på det här. Nu flyttar lite på. Ska du testa några gitarrljud eller ska vi spela bara lite? Spela lite bra så. Som tjej. Jävligt stor backdrop som jag skaffar. Man kan inte ens filma den. Ja, jag tror att det är typ 2 sekunder tills vi ska spela. Spider! Vill säga till dig. Spindel. Spider! Oj, oj, oj. Ja, det är du och jag som har den tillsammans. Det gick bra det där, tycker jag. Fan. Nu ska lilla syster på. Hallå, chefen. Gott se dig. Nu har ni något att toppa. Nu jävlar, nu ska det mördas i Västerås. Ja. Har någon av er en nivåldsadapter eller ett nivåldsbatteri? Förmodligen Åsberg eller Mia eller Åbrandström. Ska du kolla ditt stopp? Jag vet inte vem av dem som... Jag kollar med dem och återkommer. Tack så jättemycket, jag är jättegärna. Det är lite småpanik. Men det man roddar där på köpet helt. Åsberg, Mia och Brandstad, har någon 9 volts batteri att låna ut? Ja. Kan du ta fram det? Ja. Hej Mia, vem ska ha den? Hej då, vem ska ha den? Lilla syster. Ja. Ja. Jag ska skriva. Ja, håll i den där. Ja visst. Leta på en bild på dig och skriv kanske. Har ni gjort så? Ja, vissa har gjort så. Ja, men jag är ju där. Det är någon som inte har. Vart är jag då? Vissa gjorde så. Där är jag! Ja, ta den! Där är jag! Nej, men det var lite som förra här igen. Det var lite segt i början, men det var ju jävligt bra på slutet. Tycker jag. Jag tycker det var skitkul faktiskt. Sista... Jag tycker ni var bra. Sista kvarten, 20 minuterna var... Wow. I början var det lite så här... Men lik... Ja, fan, det var nog kul. Kan du säga hur de första halvarna var igen? Typ. Nu spelar lilla syster och visar. Kan vi inte bara hem och hoppa upp på band upp på scen och visa hur det går till istället för det jävla fjollbandet från Fjollträsk. Att de är från Göteborg. Vad heter du? Chai. Älskar mig min kring. Vi har ju lite trevligt här när nu har det blivit kväll och ja. Alla börjar bli salongsberusade. Andra gången jag är i Västerås. Gillar Sigurdsområdet. Sigurdsområdet är bäst. Men det är bara för att Mimikry är här i kväll. Var är du ifrån egentligen? Upplands Väsby. Jag åkte hit ikväll bara för Mimikrys skull. Jag vill säga en annan man. Umbrella. Ella.